och välkommen till Haimotime! Det här är Naomi. Och det här är Benita. Och nu är det Halloween, så ska vi testa Halloween-godis och sura godis här. Ja, och har du någon gång testat av någon av de här godisarna? Jag har testat de där. Och det kommer jag ihåg att de var jättesura. Ah. Okej. Okay. Ska vi börja med att testa någonting som ser mindre surt ut? Okej, okay, jag vill testa i alla fall det här. Det här ser sådär jätteroligt ut. Ja. Och vi kan se om här finns... Oj. Här finns massa olika sådana här godisar. Ska vi börja med sådana här? Ja. Remmar eller sådana här. Och vi har sen vatten ifall det blir helt för starkt. Och vi kommer att bedöma de här alla godisarna från 0 till 5. Liksom hur sura de var. 5 är så att det var liksom såhär jättesurt. Och 0 är så att det var inte alls surt. Okej, okay, vi börjar. Det här var inte något paha. Nej, inte tycker jag heller att det var så surt. Men det var jättegott tycker jag. Mm. Det var lite sådär stittigt. Sådär. Ja. Men i surhet så får de 1 av 5. Till mig får de typ 1,5 poäng av 5. Okej. Okay. Och du får välja till nästa något. Okej, okay, jag vill ha de här för att de... Alltså de verkar ändå... De här ögonen ser lite äckliga ut. Men jag vet inte om de är sådär jättestarka. Jag tycker att de ser helt sjukt äckliga ut. Jo, de så där pillen där. De får så... Jag vet inte ens hur man ska äta. Nej, inte heller. Du får ta den där. Oj, nej, äck. Och de ser ännu ut så här, liksom det som så här ögon. Okej, nu öppnar jag min. Hui. Okej, vi smakar ett, vad sa ni? Här kommer någon. Det här var ett hemskt. Vad är det där röda där i mitten? Jag vet inte, kom. Här kommer någon som är här jättesjukt. Oh. Oj, det här är äckligt att äta den här. Här är någon så här jätteäcklig sörja här som är jättesur. Den här vita smakar typ ingenting, men sen den här sura där vad heter, i mitten var ett hemskt. Mm. Jag tycker inte mer att äta av det där. Alltså, jag trodde inte att det skulle vara surt, men det var helt sjukt surt. Jag var inte alls beredd på att det skulle komma någon sån där röd grej där inne, så att, ja. Men surhet så får den typ så här 2,5. För att jag trodde inte att det skulle vara surt, men det var helt sjukt surt det där i mitten. Ja, till mig får den kanske 1,5. Men sen den där gröna grejen där, som var den där färgen, den var ganska god. Ja. Sen, nu vill jag ta något som är lite köp och ha. Och jag ska ju smaka det här. Det här är något supersaltigt. Eller här står så här, liksom så här varning. Det här är så här jättesaltigt. Här står att det här inte är för barn. Vi testar väl. Vi testar ändå. Okej, vi kommer kanske välja. Vad är det för smak? Det är lakrits. Oh, det här ser jättegoda ut. Nej, måste jag bara inte smaka? Ja, du måste. Jag hatar lakrits. Okej, ett, två, tre nu. Oj, oh, den var så stark. Nej! Till mig var den. Nej, no, inte det här. Det var jättesaltig. Den var saltig, den var så saltig. Oj, nu börjar det smaka som en krydda. Det smakar någon sån här curry nu. Helt i början så fick jag en sån där. Det var som en bomb som sprängdes i min mun. Jag vet, det kom sådär direkt så inte i halsen. Alltså, det var inte alls god. Men stark eller så salthet så skulle jag nog säga typ så här 4. 4 minus. Kanske 5. Nej, 4,5 kanske. Okej. Okay. Ja. Och nu vill jag testa det här, för det här är något warheads. Här står det att det är extreme sour. Okej, okay, vi testar. Okej, okay, jag tar den här vattenmelonen. Är de sådana här små? Okej, okay, jag tar den här black cherry. Jag vet inte om jag tycker om den. Inte väl att jag tycker om den. Och den här luktar jättegott. Den här luktar sådär. Jag vet inte vad den luktar. Okej, okay, men vi sätter den här i munnen. 1, 2, 3. Okej, vi tar den som kanske var längre. Mm.
Jag blir felskakad, jag är så sjuk. Okej, jag kommer att behöva mer vatten. Jag känner att jag spottar ut. Åh, vad det är så ut. Jag skulle ge som surhetspoäng så skulle jag ge kanske 3,5. För inte var det ändå så paha. Alltså den var sur. I slutet, då var det helt som en helt vanlig godis. Så att den, eller yeah, som en sån där slickpinne ungefär. Okej, vad ger du för poäng i surhet? I surhet ger jag kanske 3,5. Okej. Nu har vi 2 stycken kvar. De här borde vara de suraste någonsin. Ja. Men jag tror att den här är surare, så vi börjar med den där. Jo. Det här är någon sådär jättesur, någon sådär brain blasters, någon sådär. Och det här ser sådär jättefall ut. Här finns massa olika smaker. Jag häller ut alla. Ja. Jag vill ha äppel, för att... Jag vill ha blåbär. Och så här ser de ut. Okej. 1, 2, 3. Och jag har ett beslut. Det blir bara värre. Det här var jättekul. Allt har skjut här. Händer det något med din hjärna? Nej, det händer nog inget, men... Mm. Alltså... Åh, den här är jättegod. Den här är också jättegod. Alltså, men den här starka grejen har nu farit bort. Nu är den här köttgod. Mm. Den här, alltså den var jättesur i början, tyckte jag. Så för surhet så får den typ så här 4. 4 plus. Men sen så blev den här jättegod. Och sen så var det igen sådär ett äckligt pulver. Och det var jätteäckligt det där pulvret. Det var liksom äckligt. Jag ger för surhet en 4. Okej. Okay. Ja. Nu har vi en sista kvar. Och den sägs vara jättestark. Och att sådär att det står här att om man har den 15 sekunder i munnen, då är man sådär ändå liksom jättebra på det. Sen 30 sekunder, då är det att då börjar man gråta. Men sen när det är liksom 60 sekunder, alltså en minut, så är det så åh, det är jättepaha. Ja, oj nej. Jag kom... Nu är jag liksom så rädd för det här. Och det här heter alltså toxic waste. Jo, jag tar papper hit ifall. Jag vet, för att om de har sagt så att det är så jättepaha, så tror jag att det är jättepaha. Ja. Men... Oj nej, det här ser ju jättepaha ut. Alltså den här ser ut som en helt vanlig sån här godis, jag kan visa. Så här. Gosh, men det ser inte så fresh ut. Okej. Hur länge tror du att du kommer att hålla den här i munnen? Okej, jag tror att jag kommer direkt att spotta ut den. Ja. Jag tror att jag kommer i alla fall hålla den i 3 sekunder. Okej, jag tror att jag får det igen då om jag förlorar. Nej, men jag är jättevarmös. Den här doftar inget starkt. Alltså på riktigt inget. Jo, sen är inte typ alls bara sen bara, okej. Okej. Vänta. Det är inte så paha. Nej! Det är på riktigt inget typ. Fast lite, jo, men... Tack, det här är inte äckligt. Så jag vet alls det är så gott. Jag spottar ut. Poäng för det här. Surhet 3,5. Och liksom smak var liksom jätteäckligt. Surhet kanske 3. För att jag trodde att det skulle vara mycket mer paha. Om du tycker jättemycket om surt godis så då rekommenderar vi den här. Nej, det var den här. Nej, det var ju den där. Den där spottade vi ut. Ah, jo. Ja. Den här rekommenderar vi. Oj, den här var helt hemsk. Jo, den var helt hemsk. Vi hoppas att ni kommer ha en jättebra Halloween. Så ses vi nästa gång. Hejdå!